Visst är Blatter en liten feg råtta, va? Vad sa du? Nu hörde jag dåligt. Tack så mycket, Jonas. Lycka till framöver. Vi ses säkert på de allsvenska arenorna. Yes. Hej, hej. Pontus, jag visste inte vad han skulle ta vägen när vi snackade. Vad gör han nu? Jag vet inte. Nej då. Och vi har fått extra pepperoni. Nej, men du har helt rätt. Jag tänkte berömma dig att det är väl bättre att de går ut och pratar. Sen jag köper inte det att de inte kan engelska, för att det måste de ju kunna om de ska vara med. Och Paolo Maldini, var han högerfotad? Paolo Maldini var högerfotad, ja. Men hur kan han vara så jävla dålig som högerback då? Men var han dålig som högerback? Så in i helvete. Ja, men vad, men vad i gör helvete? Målvakten? Ja. Vad i helvete? Nej, men vad fan gör han? Många som tycker K-Max svär för mycket. Och det är många unga som sitter och följer vår sändning här är på webben. Ja, då får jag skärpa mig då. Vi passade på att be om ursäkt för att Pontus sitter och svär. Vi tycker det är för jävligt helt enkelt. Ja, så. Åh, herregud. Nu är det stor tv. Ja, då är ni välkomna till direktsändningen av vår kebabätning här. Det är faktiskt en av de sämsta kebab jag någonsin har ätit. Oj, jäklar. Jag tyckte den var okej. Det kan du. Du kan inte tycka att den är okej. Den var inte bra faktiskt. Den är inte ens nära en stampad geting. Det är Edin som väl... Nej, det var inte berg. Det var väldigt snyggt mål. Ja. Sob har dabbade. Stordamma. Nu är det sista reklampausen. Adebayor, 1-0. Värd City. Och Sob har dabbade. Men då var det... Vi hade ju en svensk spelare, Jan Mattsson. Lilldamma på den tiden. Just det. Hälften så bra som Bebben. Men det säger en del. Då är bara bra. Och Niklas Holmgren sitter här också. Och har verkligen dykt upp. Vi får spara. Nej, vi tycker inte att Niklas... Vi hör bara... Det var ju en del, Niklas, det var ju en del intressanta mål. Vad du brukar säga då? Jag vill bara se tacklingar. Jag gillar när Scott Stevens kommer igen på öppen is. Och så får han trycka till. Så det blir kurr, kurr, kurr. Det är mål, det är mål. Jo då, så är det.